Då ska vi utöka verktygslådan vad det gäller att bli medveten och kunna göra medvetna val. Så vi kombinerar sorken med det här att träna upp medvetna val, och då har vi en situation som vi kallar då utmanande. Och då vet vi att det kommer gå igång i O1 tankar, känslor och sympatikuspåslag. När vi är utmanade så vill kroppen frigöra energi och att vi ska få tillgång till det. Och så vill vi ju använda en beteenderepertoar som handlar om att kunna bidra till att vi ska vara hållbara och vi ska kunna välja medvetet. Jag äger mig, skriver jag där. Men då hoppas jag att ni har lärt er att inget som är viktigt är gratis då, utan det kommer inbegripa en ansträngning på kort sikt. I form av hjärnaktivitet och så vidare. Och nu blir det en ny akronym, att vi har en förkortning, SOAS. Det blir inget nytt ord, men det är i alla fall en sammanfattning för vad det är vi ska komma ihåg att göra. Så det första beteendet som vi vill göra i en utmanande situation, det är att stanna upp. Och det handlar mycket om att kunna dra ner på tempot, så att när man har fått en sympatikusaktivering, då är vi ju i aktivitet och vill göra saker. Men det är inte så bråttom, det är inte akut, utan vi kan stanna upp. Och att stanna upp handlar ju mycket om att kunna förankra i kroppen. Och då är det här med kroppshållningen, att jag har i hela fotsulorna, att jag, om jag sitter, att jag sitter på båda sittknölarna, att jag har det långsamma medvetna andetaget som jag kan följa. Och att jag kan öppna upp i bröstkorgen, öppna och ta emot. Och då är ett sätt att istället för att knyta och bita ihop, att jag öppnar handflatorna. För en del blir det för mycket om man har fått ett väldigt starkt sympatikuspåslag. Så då kan man också stanna upp genom att sätta fingertopparna löst mot varandra. Och det är för de som har väldigt så här lätt triggade O. Då kan det bli icke-stabiliserande att öppna hela handflatorna, utan att det blir mer att man känner sig naken och utsatt när man öppnar. Så då kan det vara ett mer stillsamt sätt att stanna upp, att man sätter fingertopparna mot varandra. Så dra ner på tempot, stanna upp, förankra kroppen, och då har vi alla de här kroppsrörelserna till hjälp som jag räknade upp. Sen är O-et att observera. Och det är ju just det med att lägga märke till vad som har gått igång, både i situationen och i O-et. Så S plus O. Jag har stannat upp, stabiliserat mig, och så kan jag lägga märke till, observera. Vad har gått igång i mig och vad är det som har hänt egentligen utanför. Och så när jag stannar upp och lägger märke till, då kommer jag uppleva mer. Så då blir det väldigt viktigt med det här med acceptans. Att det är okej att det känns mycket. Eller att det inte känns alls. Så kan det också vara. En del har ju små on. Och det är återigen det här med att det inte är bra eller dåligt, utan vi är olika. Vi är också olika av vad som triggar oss utifrån tidigare erfarenheter, livshistoria, inlärning. Så det här icke-dömande förhållningssättet, att lägga märke till hur det är istället för att värdera hur det är. Att observationen och acceptansen hänger ihop där. Hur är det för mig just nu? Så jag har stannat upp. Jag kan lägga märke till hur det är. Det får vara som det är. Och sen så får jag ta det här beslutet. Och då står S för svara eller släpp.
apropå det här med att det inre beteendet älta när man inte har bestämt sig, utan en upplevelse eller en situation far runt och jag håller på och tänker på den och bollar olika alternativ. Att det kommer gå åt mycket mindre energi om vi lär oss att ta beslut snabbt. Så att svara eller släpp handlar om att ta beslut. Och då är det inte vad andra ska göra utan vad jag är beredd att göra nu. Och det är mycket lättare om jag har kontakt med vem jag vill vara, vad som får kosta, än om jag hela tiden bara ska spara energi och ta mig ur situationer så snabbt som möjligt och få den där lättnaden. Så att om jag har en kombination av att jag kan stanna upp, ge plats, jag vet vart jag vill, så kommer jag kunna ta det här beslutet. Är jag beredd att göra någonting nu? Ta plats, svara, eller ska jag bara låta det passera, släppa? Och det här verktyget kallas alltså SOAS och det går att använda i olika utmanande situationer och vi behöver träna det för att bli bra på det. Så behöver vi inte köra igenom vad var det nu igen, utan man tränar upp ett automatiskt sätt att förhålla sig till olika situationer som triggar en. Och då blir man hållbar.